Smutsigt. Jag ska behöva lite tvål att tvätta mina händer. Det är ju äckligt. Du får nog leva med det ett tag. Jag tror inte de dammsuger så ofta här. Men du kanske borde ta av dig solglasögon. Nej. Vi måste kolla så att alla är här. Är alla det? Ja, jag är här. Bra, då kan vi fortsätta. Det känns som någon som saknas. Någon som oftast klagar på allt och säger om det är någonting man inte gillar. Nicky! Nicky är inte här! Hon kanske blir tagen av rymdvarelserna. Jag skojar inte! Det är inget skämt! Ni i publiken, kan inte ni hjälpa oss? Vi letar efter en klasskompis. Hon är ganska lång, ganska mörkt hår. Ser ni henne någonstans? Jag ropade, men ni hörde mig inte. Jag har varit jätterädd och jag lovar att jag har fått mitt äventyr nu. Jag ska försöka samarbeta lite bättre här än efter. Det är lugnt. Jag har inte ens märkt att du var borta. Att det inte var du som försvann är ju en gåta. Lyssna allihopa. Varje dag har den här Falukompagruva. Det ligger nära staden Falun. Och Lennart nämnde Vasaloppet. Och Vasaloppet går mellan Sälen och Mora. Och Mora ligger ju i Dalarna. Gustav Vasa var kung i Sverige på 1500-talet. Loppet genomförs till minne av hans flykt till Norge 1521. Loppet är 9 mil långt. Ja, så nu är vi här. Här var det roligt. Eller inte? Jag vet. Tror du eller nej, men jag tror också jag vet vart du ska. Jag må vet vart vi ska. Vi behöver bara ta oss ut från den här smutsiga gruvan och sen ordnar vi resten. Jag blir jätteglad att dra iväg från det stället. Här är äckligt och smutsigt och jag kan aldrig tänka mig att finnas sminka på det här. Jag har nämligen tappat mitt läppstift och skulle behöva ett nytt. Skulle kunna tänka mig att jag kan ha också. Okej, då går vi härifrån. I samlad trupp. Ingen får gå vilse.